Vill du också ha ett smartare hem? Ett hem där alla enheter pratar med varandra, oavsett om det handlar om belysning, säkerhet eller uppvärmning. Med Wiser från Schneider Electric styr du allt från en app. Där kan du skapa automatiseringar baserat på både tid, rörelse, väder och vind. Och du, det behöver inte ens synas. Wiser integreras i dina befintliga lampknappar. Lär dig mer om Wiser från Schneider Electric via länken i beskrivningen. Hej och hjärtligt välkomna, Peter Esse här, och jag är på elbilsmässan då i Göteborg. Här hade jag hoppats kunna se framförallt tre bilar att göra video om, nämligen Volkswagen ID Vision Space, eller om det är ID Space Vision som finns här och som kommer i en video. Lotus Electra som också finns här, som kommer i en annan video, och Volvo EX90. Men Volvo har beslutat att inte ställa ut i sin hemstad, mycket konstigt, men så är fallet och därmed så utgår den bilen. Men bakom mig så finns det en annan nylanserad, för Sverige i alla fall, 7-sitsig bil. Och det är Mercedes EQS SUV. Vilken trevlig bil det är ändå. Men den jag sitter i här är 1,8 miljoner riksdaler. Förmånsvärde på 11 000. Alltså förmånsvärdet är 11 000. Ingen så här privatleasingavgift eller någonting, utan det är alltså vad din lön räknas upp med fiktivt som du sen får skatta på. Grundmodellen som finns i Sverige av EQS SUV, den kostar 1 525 000. Den är väldigt utrustad. Däremot så har den inte den här stora 40-tums skärmen som går liksom över hela, utan då får vi köpa till den, kostar 100 000 bara den. Alltså det är en helt annan livsstil det här, köpa den. Batteriet är på 108 kWh, laddning 200 kW, så det går undan bättre än de där gamla Mercedesarna här, eller gamla, men elbilarna som baserat på en äldre plattform som laddar 110 kW. Sjusitsig är den, och det gör ju också att det är en av de få sjusitsiga elbilarna som finns på marknaden idag då. Om du faktiskt behöver de här sju sätena, så helt plötsligt så blir det ju en helt annan prismodell. Men det som man säger konkurrenten Volvo då, som börjar på strax över 1 miljon, som då faktiskt inte har allt som den har. I det fallet får vi köpa till lane assist och så att den håller sig på vägen. Det ingår faktiskt i grunden här. Och det ska sägas dock att Volvon har mer kraft och laddar 250 kW istället för 200. XC90 blir lite billigare. Det är ju egentligen helt för olika klientell det. Det är verkligen helt olika. Det här är så mycket flärd så det räcker att bli över, tror jag. Oj, wow alltså. Shit. Bara de här knapparna liksom, det är en helt nytt vad jag är van vid. Så det är trevligt. Det är en sak som jag har lite svårt att fatta dock med Mercedes, och det är de här olika bokstäverna: EQS, EQ, EQAE. Ja. Tog tag i William här för att förklarat för mig. Vi har ju lite olika modeller och de sträcker sig från A, B, C, E och S. Och de sträcker sig i storleksordning, så A är den minsta och S är den största. När de heter EQA eller EQS, då är det elbilsmärket. Så EQA och EQB, EQC som fanns, som har utgått nu, och sen EQE och EQS. Och nu kommer även en EQS SUV. Vad är nästa steg? EQE? EQE-SUVen. Precis, så det kommer komma hem exemplar maj och april ungefär, tror vi, i Sverige. Och där var vi klara från Mercedes och EQS SUV och EQS. Och EQE där borta, och vi kan bokstäverna också utan och innan. Vidare till Volkswagen.